Ni ska vara hjärtligt välkomna till föreläsningsdags. Nu var det ett tag sedan, va? Det körde ihop sig lite för mig förra veckan, så var jag ute och reste lite och flög runt, så ni ska få lite spännande grejer att labba på här nästa år i min plan. Och det gjorde att hela schemat blev lite sådär. Så att det är lite framflyttat. Det kommer innebära troligtvis att jag har en färre föreläsning i den här kursen. Men så vi kommer få en inspelad variant av den sista föreläsningen som det ser ut just nu. För det är inte lång tid kvar innan tomten kommer och knacka på dörren, va? Vad är det för dag idag? Det är torsdag idag. Ja, det är bara en och en halv vecka, va, ungefär. Så att vi har ju bara nästa vecka med som vi kör på. Sen har ni att göra. Och jag ska sitta och njuta med en whisky i hand och titta och se hur kommitsen bara trillar in. Det blir min julklapp när ni jobbar i uppgift 3. För det är ju den här stora uppgiften i kursen. Det är en sån där uppgift som ni kommer ihåg också om ett par år, så kan jag påminna er och kommer ni ihåg den här uppgiften, för att den är, det är lite att pilla med på den. Inte nödvändigtvis är den jättestor. Den kan kännas ganska stor vid första anblicken när ni tittar på den. Men bryt ner det lite och börja fundera över vad det egentligen den där uppgiften går ut på, så kommer ni inse att det inte är så jättemycket kod man behöver i ett grundutförande för att få ihop allting. Däremot är det den där typen av uppgift som ni kan förlora er lite i och gärna vill jobba vidare med och fortsätta utveckla och lägga på features och sådär. Och det får ni jättegärna göra. Det är bara kul. Det är lite målet att ni ska programmera mycket. Ju mer ni programmerar, och gärna över när ni är lediga och sådär för att ni tycker det är kul, desto bättre kommer ni att lära er det här med programmering också. Vi kommer nog nämna lite mer om den där i en vlogg framöver, just den uppgiften. Och vi kommer också prata lite om lite andra grejer som har varit under examinationen. Här har vi fått lite tips och inspel av duktiga studenter som har hittat lösningar på problem som vi inte har hittat. För det har hänt lite grejer i JavaScript-världen sedan jag tittade på vissa delar senare. Så jag kommer att ta upp några exempel på det här. Det är ju så. Det går rätt så snabbt inom just JavaScript. Det är ett liksom dynamiskt skeende just nu och har varit de senaste 10 åren där liksom utvecklingen, eller på något sätt webbläsartillverkarna driver den här utvecklingen. Det kommer också den här föreläsningen idag visa på, för att vi kommer att titta på en del. Jag kan inte stå och säga att det är nya tekniker nu, för nu har de ändå funnits ett par år. Men det är ändå relativt nya koncept som jag, när jag höll den här föreläsningen för 3 år sedan och introducerade de här koncepten, sa att det här är nog något som kommer att revolutionera väldigt, väldigt mycket inom liksom hur vi skriver webbapplikationer. Det tror jag fortfarande, men det har kanske inte hänt så mycket ändå. Mer än att vi har fått, kanske på användarsidan, fått applikationer som är ännu stabilare när det gäller webbapplikationer då än vad de var tidigare. Men jag kommer in på det. För vi ska prata idag om någonting som heter SPA och offline. Och SPA står ju för Single Page Applications. Många av er skrev det här quizet i examinationsuppgift 2 som en single page application. Alltså en applikation som inte laddar om sig själv, utan man befinner sig på samma sida hela tiden. Vissa av er hade kanske några sidor, men det fanns ju inget krav på det där. Men den här uppgift 3 ni kommer göra, det kommer vara en single page application. En sida som mer eller mindre är en applikation. Vi pratar kanske inte så mycket om webbsidor och hemsidor, utan vi pratar om applikationer. Jag kommer komma in på det. Jag kommer också titta på ett koncept som går hand i hand med det där, och det är offline support och nätverksstöd och hur man ska hantera de bitarna. För det visar sig att det inte är jättelätt alla gånger. Ja, SPA offline. Det var ju exakt vad den här föreläsningen hette, så jag kanske inte behöver lägga så mycket tid på. Men som jag sa här inledningsvis då. Jag är ganska så här, jag trycker ganska hårt på att jag tycker att ni ska ha 2 koncept klara för, eller 2 skillnader klara för. Jag blir inte så glad över när mina studenter går ut och så blir de intervjuade någonstans och så frågar man vad de håller på med, och så säger studenterna, ja, men jag gör hemsidor. För mig så är att göra hemsidor någonting helt annat än vad ni utbildar er till. Jag tycker ni utbildar er till någonting mer än att bara göra hemsidor. För mig så utbildar ni er för att skapa applikationer. Och jag tycker att det som är intressant på webben idag, det är applikationerna. Webbsidor eller websites handlar ju väldigt mycket, i mångt och mycket, om kanske traditionellt, i alla fall statisk information. Det är kanske inte så mycket en teknisk
tekniskt driven lösning längre, utan det handlar mer om det här med innehållsproduktion, att skriva berättande texter, att liksom innehållsproduktion i allmänhet, att skapa videoformat och förmedla det via webbsajter och sådär. Och så typiska webbsajter är ju så här tidningswebbsajter eller ett företags hemsida kan man väl prata om då kanske. Det har ni ju fått känna på. Ni har tittat på det där i första i kursen här i webbteknik. Ni tittade lite på det genom att göra en statisk sån här sajt med hjälp av Jekyll till exempel, eller Gatsby för de som använder det. Vi kommer väl i mångt och mycket att lämna det där hän. Alltså för visst så är det ju givetvis som så att en modern webbsajt idag, den har ju också inslag av applikationer såklart. Men det är just de här bitarna jag vill att vi ska titta på, alltså webbapplikationer specifikt. Traditionellt sett så har vi kollat på webben, så från början så handlade det ju om rena webbsajter, rena liksom bara informationsbärare. Och det är ju lite också Tim Berners-Lee som skapade webben i början på 90-talet. Hans filosofi handlade ju väldigt, väldigt mycket om att länka ihop resurser, länka ihop information, och att det var det som var webben, med hyperlänkar som kan ta en vidare till nästa sätt av information. Sådär. Men sen i och med införandet, och jag skulle väl ändå vilja påstå kanske drivet med hjälp av Flash och med införandet av Ajax i webbläsarna i början på 2000-talet, så drog det liksom det här igång att vi kan faktiskt fundera på om vi inte kan ta den här modellen som vi har haft på desktop-datorer med installerade applikationer, med program som var installerade, få in det på webben och faktiskt exekvera och köra program även på webben. Och så började det här utvecklas med liksom kanske så här Google Docs och ni känner till de här typen av program som man traditionellt sett hade väldigt mycket inlåst i operativsystemen på datorn, och så fick man starta dem, och sen har utvecklingen gått mot att de här kan vi faktiskt lägga som webbapplikationer istället. Och det är ju det många av er, i alla fall ni som läser webbprogrammerare, utbildar inför att skapa den typen av applikationer. Men även för UDM, jag menar, när man kommer att jobba med att utveckla och drifta den här typen av alltså moderna applikationer, så handlar det ju i mångt och mycket om webbapplikationer som man även driftar då. Och vi kan ju bara titta på den där trenden, håller ju i sig. Tittar vi idag på de här applikationerna som installeras på en dator, så är det ju mångt och mycket webbapplikationer i grunden. Vi har exemplen i Slack, i Visual Studio Code och så vidare som är webbapplikationer. Det är bara att de körs i en förpackning på datorn som inte ser exakt ut som en webbläsare, utan är liksom minimerad. Men i grund och botten så är det exakt samma gamla tekniker vi använder. Så om en journalist kommer och frågar er vad ni utbildar er till, då vill jag att ni svarar: jag lär mig utveckla webbapplikationer, ska ni säga, inte hemsidor. För mig är hemsida ett väldigt, väldigt smalt begrepp. Det handlar om i princip den här presentationssidan kanske för ett företag eller något sånt här. Men det kommer vara en side business för många av er, utan det är det ni kommer att jobba med, det att skapa webbapplikationer. Och när vi gör det, och vi har ju börjat den där resan, då blir det liksom, när vi tar det här steget från en desktop-applikation, jag menar, speciellt för så var det ju så tydligt, när man hade en desktop-applikation, då var allting, gränssnittet var rappt och snabbt, och det gick liksom lätt att interagera, och det var liksom sådär. Och så kom man till webben, ja, då innebar det att man skulle fylla i, man skulle trycka på någon knapp, så skulle det posta till en server, och så tog det lite tid, och så fick man ett svar tillbaka, och så hade man skrivit fel, och så hade hela formuläret rensats, så var man tvungen att fylla i allting igen, och så skrev man fel på tredje ställe, och så höll man på sådär. Och upplevelsen var kanske inte alltifrån snappy liksom, det var kanske inte det man tänkte på när man tänkte på webbapplikationer. Men i och med införandet av Ajax, att vi kan ladda saker i bakgrunden, att vi får snabbare och snabbare, så det har lagts extrema resurser på att utveckla JavaScript-motorerna så att de blir snabba, och även renderingsmotorerna i webbläsarna. Och allt eftersom den här liksom, browsern blir mer och mer kompetent, så märker vi också att vi kan bygga mer och snabbare applikationer även i webbläsaren. Och då givetvis så brukar det alltid bli ett sånt här race som att hitta lämpliga förkortningar för saker och ting så att alla kan förstå vad man pratar om. Och en klassisk sån här förkortning, det är SPA. Och här handlar det verkligen inte om att ni ska åka iväg och lata er någonstans, utan det handlar snarare om någonting som heter Single Page Applications. Och den där förkortningen säger ganska så mycket vad det handlar om. Jag sa till er att det ni ska göra, det är att ni ska utveckla applikationer, applications. I det här fallet, när man pratar Single Page Applications, så är det vi traditionellt sett kanske ser som en applikation. Alltså att man i webbläsaren, man surfar in på en
adress eller en URL. Sen stannar man kanske inte nödvändigtvis på den URLen som jag ska visa idag, men hela sidan, hela applikationen laddar inte om det inte skulle vara att den kraschar eller något sånt här givetvis. Men man befinner sig i samma applikation, man klickar runt, saker och ting ändrar sig i gränssnittet givetvis, men det ändrar sig snabbt på ungefär samma sätt som vi vana vid i vanliga applikationer. Det här är definitionen från Wikipedia. A single page application is a web application or website that fits on a single web page with the goal of providing a more fluid user experience akin to a desktop application. Alltså man siktar på något sätt att det här ska kännas som en desktop application. Observera att här skiljer man också på website eller web application. Man ser att en single page application också kan vara en website. Kan man väl säga. Det finns ju den typen av, ni har säkert stött på de webbsajterna när man går in och så klickar man på något så scrollas man ner och så här. Att det är egentligen, sajten består bara av en sida egentligen. För man har inte mycket mer information att visa. Så att det kan man absolut göra. Men i de flesta fall när man pratar om single page applications, då pratar man just om webbapplikationer. Och det ligger ju lite i namnet. Va? Och det är sådana vi ska börja lära oss att skriva nu då. Det här är en komplicerad process och det finns mycket, mycket att säga kring det här. Men vi måste ju börja någonstans i den här kursen, så vi kommer att introducera de här koncepten. Och många av er kommer att fortsätta att jobba med det här och jobba vidare med det här och ta in ramverk och sådana där grejer. När vi tittar på det här med sparapplikationer så finns det ett antal koncept som man brukar komma i kontakt med och som man bör i alla fall. Det är inte som så att bara för att man gör en sparapplikation måste man ha med alla de här koncepten, men det faller sig ganska naturligt att om man vill börja skapa applikationer i webbläsaren så är det här koncept man måste tänka på. Vi behöver något sätt att kommunicera med servern. Mellan klient och server. Och ni har alla ett sånt sätt i verktygslådan nu, eller hur? I form av det här med XOR, alltså, eller Fetch som ni kanske använt, eller XML, HTTP-request-objektet eller någonting. Alltså att göra det vi kallar det för Ajax-anrop, eller bara helt enkelt HTTP-anrop i bakgrunden mellan server och klient, eller mellan klient och server ska jag säga. Vi kommer att se att det finns effektivare sätt, för det sätt ni har tittat på där med Fetch, det lämpar sig jättebra i vissa fall. Som i quizet så är det ett alldeles fenomenalt verktyg att ha när man ska ta sig framåt i staten i en applikation. Men vi kommer att märka att det finns andra tillfällen då det här inte riktigt räcker till, så det ska vi titta på idag. Något man också vill kunna hantera är historien i webbläsaren, alltså hur navigationen i webbläsaren. När vi normalt sett surfar på webben så har vi lärt användarna att det finns en framåt- och en bakåt-knapp, och användaren är van vid att om jag ångrar mig så kan man trycka på backbutton så går man tillbaks i applikationen. Eller går tillbaks vid webbsajten i flödet och man kan gå framåt och tillbaka. I applikationen, eftersom sidan laddas en gång, och så kanske man fortfarande har det här flödet att användaren klickar på flikar och sådär. Så vill användaren ångra sig och gå tillbaka en flik, så trycker man på bakåtknappen. Det som ni förstår då händer kanske är att man lämnar applikationen och går till den sajten man var på tidigare innan man startade applikationen. Här behöver vi alltså en möjlighet att påverka den här historien på något sätt. Så att vi, även om vi har en applikation som inte laddar nya sidor, så måste vi på något sätt kunna påverka historiken i webbläsaren. Och det ska vi titta på idag med. Ska vi försöka härma vanliga applikationer, inte bara på desktop utan också i mobila enheter, så behöver vi någon form av möjlighet att få de här applikationerna att fungera även när användaren inte har en uppkoppling eller har en svajig uppkoppling eller så här. Det är det man brukar prata om, offline support eller offline stöd i sina applikationer. Det är också en ganska komplicerad process. Men det är ju givetvis någonting vi måste lägga på den här stacken om vi ska kunna få den här smidiga användandet av applikationen. Att de känns och fungerar precis som man förväntar sig. Väldigt surt om man ska gå på det där flygplanet och så har man en applikation jag har skrivit och så startar och så får man bara den här dinosaurien i webbläsaren. Liksom. Sorry, du kan inte nå dina flygbiljetter nu. Vi måste liksom få sådana saker att fungera. Sökmotoroptimering är ju någonting som jag inte pratar jättemycket om, men som ofta har en ganska stor betydelse. Alltså vi måste se till att informationen kan indexeras av sökmotorerna. Jag kommer visa lite tips kring det idag. Vi har inte pratat speciellt mycket om sökmotoroptimering. Jag kommer inte göra det framöver heller. Men det är någonting man kan ha i bakhuvudet. Och det handlar ju helt enkelt om att man ska hantera sin information på ett sådant sätt att den blir tillgänglig för en sökmotor, så som Google, så att den kan indexera det här innehållet och presentera er applikation i sökresultaten. För det är troligtvis ett av de sätten ni kan driva trafik i alla fall. Vi
Ja, just det. Jag kommer inte ta de här riktigt i ordning. Vi kommer hoppa lite, men jag kommer börja med det som är i det här fallet hur vi hanterar den här historien i webbläsaren. Jag kommer inte att koda någonting, jag kommer visa lite exempel på hur det här kan tänkas och se ut. Ni vet numera att det globala objektet i webbläsaren är window-objektet. Och på window-objektet så finns det ett objekt som heter location. Och via det här location-objektet så kan ni nå delar av den här pathen eller URL:en som användaren har skrivit in i webbläsaren, alltså var vi befinner oss just nu. Ni kan titta här, vi har en http://www.test.com. Det här är en väldigt komplicerad URL nu som där jag har försökt få med alla delar som kan vara i URL. Vi ser att vi har ett protokoll och vi har en server på något sätt. Vi har en port som är 8080, vi har en fil som index.html och vi har lite queries här som man kan lägga på efteråt. Vi har också den här ankar-länken med ett hashtecken i början. Den känner ni säkert igen om ni har hållit på lite med HTML, så den här ankar-länken, den har man ju använt traditionellt sett för att få webbläsaren att hoppa till olika delar. Om man har en lång webbsida så kan man ange id:t på en av taggarna och så kan man få webbläsaren att scrolla ner till det här id:t. Det är ju ganska vanligt använt och jag tror ni har testat på det, misstänker jag kanske i webbtekniken eller något sånt där. Visar sig att den här ankartaggen eller ankarhashen här, den kan man använda också för att skapa avtryck i historien, om vi säger så, i webbläsaren. Nämligen som så, om ni ändrar den där, det står anchor där. Om ni ändrar och lägger på anchor 2 och trycker enter, så kanske ingenting kommer att hända direkt, för att sidan laddas inte om. För det enda som ändrats är den här hashen, och när den hashen ändras behöver inte sidan laddas om. Den webbläsaren registrerar dock att det finns en ny anchor, så jag ska försöka flytta mig till den här positionen. Finns det ingen så kommer webbläsaren bara stå kvar på den positionen den redan var. Men det som händer är att man kan titta i historien i webbläsaren, och så visar det sig att historiken uppdateras. För så fort man ändrar den här hashen så trycks en uppdatering till historiken i webbläsaren. Vi kan se det ganska tydligt om jag visar den här applikationen. Det här är ju en presentationsverktyget jag kör, det är ju en applikation helt enkelt. Och ni kan se att det finns en sån här hash här i slutet som är /3/3. Jag kan väl misstänka att om jag ändrar till /3/2 och trycker enter, då såg ni att då bytte den här bild helt enkelt till den förra bilden. Men sidan laddades inte om. Det skedde ingen omladdning av hela den här sidan, utan jag bara flyttar mig i historiken. Jag kan skriva en trea och då kan ni se när jag trycker enter att det sker liksom ingen, det kommer ingen omladdningssymbol eller något sånt där, utan jag bara flyttar mig här. Men vad som kan vara värt att notera det är om vi går på historien här, så ser ni att det har blivit massa sådana här steg i historien här. Och går jag till den där, ja då var det där jag var såklart på tvåan. Går tillbaka till den där, då kommer jag till trean och går vi framåt kommer jag till tvåan. Så att varje sån här anchor som vi lägger in pushar ett objekt till, eller pushar någonting till historien ska jag säga. Det kan vi ju dra nytta av nu när vi ska skriva applikationen. Vi kan bara titta på det här location-objektet först, bara se vad som finns. Ni ser ju här att ni kan få fram allting i delar. Ni behöver inte, visst, ni kan läsa location href. Alltså ni kan ta den här hrfen. Sen skulle ju ni utifrån det här kunna göra någon substring för att leta ut, söka igenom något reguljärt uttryck eller någonting för att hitta saker och ting. Men det kan ju vara bra att känna till att det behöver ni inte göra. För den här hrfen, den finns uppdelad redan på det här location-objektet. Hashen då, alltså den här som vi ändrar, den går att få fram genom att skriva .hash. Ni kan också sätta den då, alltså ni kan sätta en ny hash genom att bara skriva till den här hashen, så kommer det att ske en uppdatering där. Hosten, i det här fallet test.com, hostname, då inkluderar man också porten som ni ser. Men porten kan ni få ut om ni är intresserade av portnumret som används, kan man få ut det. Det är kanske inte så jättevanligt att man gör. Pathname kan ju vara intressant, alltså vad är på vår server, vilken path är vi på just nu. Visar sig att det kan man nyttja ganska så väl för att skapa liksom en struktur på sin sparapplikation. Kan ta reda på vilket protokoll som används, om det är HTTP eller HTTPS. Det är kanske en sån grej man vill kontrollera då, så att man är på en säker anslutning innan man gör någonting till exempel. Och ni kan också få ut den här search-stringen. Och den heter ju search för att den här, den har ju traditionellt sett använts av, jag vet faktiskt inte om det är därför den heter search, men den har ju använts av sökmotorer i alla fall väldigt flitigt. Alltså när ni gör en sökning så har ni säkert sett att den lägger på en sån här query, en frågetecken och
frågan som användaren har ställt. Och det här gör ju att man kan kopiera den här URL:en, skicka den till någon och så kan den göra samma sökning. Sen kanske inte resultatet blir samma eftersom det är lite personifierat. Men i teorin så skulle det där då kunna ge samma resultat. Den kan ni också få ut som en sträng. Tyvärr så får ni inte den fint uppdelad på key value och sådär, utan där får man kanske göra lite handpåläggning. Mycket möjligt att det finns något nytt som jag har missat att kolla upp, men jag är inte säker på det i alla fall. Här finns det givetvis bibliotek och ramverk som kan hjälpa en såklart, men i grundutförandet kan ni få ut den där genom att skriva search i det fallet. Jag har glömt att ta upp slacken här, så att om det är någon som skriver något där ser jag inte det. Ska vi se. Streamen verkar ostabil. Jag hoppas att den är stabil nu. Annars vet jag inte vad det skulle kunna bero på. Vi hade lite problem här tidigare i veckan att våra nycklar blev inaktiverade på något konstigt sätt. Men jag tror inte det är det som ska strula idag. Så, om vi ska hantera history, om vi ska kunna få vår applikation att på något sätt alltså, kunna gå framåt och bakåt, då är alltså den här ankarlänken här ett alldeles utmärkt koncept att använda. Och jag ska visa hur man kan göra det. Kommer jag visa att det finns andra sätt att göra det här på som är lite modernare och nyare. Men jag vill ändå visa det här för det är ganska vanligt använt. Här har jag har skrivit en bankapplikation. Ta inte för allvarligt på det, för att så här osäker som jag har gjort den här ska man kanske inte göra en bankapplikation. Men vi kan väl ha det som ett exempel i alla fall. Jag har då som ni ser en lista, eller jag har ingen lista, men det är tre stycken länkar som användaren då troligtvis kan klicka på i den här applikationen för att ta och visa information om de olika bankkontorna här, account 1, 2 and 3. Ni ser att HRF:en där, den inleds med ett hashtecken. Och inleder man med ett hashtecken i en HRF så här och användaren klickar, då kommer ju inte någon sida att laddas om på något sätt, utan det är bara att vi förändrar den här hashen som finns. Jag har ett utropstecken där också. Vi kan ignorera det lite för nu. Det behövs inte, men det finns en speciell anledning till att jag har det. Men sen har jag då slash account och så slash ett nummer. Så att när användaren klickar på någon av de här så kommer hashen helt enkelt att ändras till account slash någonting. Alltså på i princip liknande sätt som vi såg i den här applikationen, presentationsapplikationen, där man hade olika nummer för olika sidor i presentationen. Sen kan vi skriva någonting som heter en router, eller en router. Router har ni ju säkert där hemma för att helt enkelt distribuera nätverkstrafiken. Det finns ju routrar på nätet också. Alltså på något sätt en router är någon form av komponent. Ofta kanske i många sammanhang någon form av hårdvara som sitter på internet. Men i vårt fall en mjukvara som helt enkelt talar om. Givet någonting kommer in så kommer den och dirigera trafik på något sätt. Det är det en router gör. Så det är därför jag kallar den här router här. För vad den här koden jag har skrivit gör, det är att den dirigerar vår applikation åt olika håll beroende på vad den här hashen här innehåller. Då ser ni på window-objektet så finns det ett event som heter hash change. Det är jättesvårt att säga, för det är, säg det snabbt 10 gånger. Hash change. Alltså när hashen ändras så kommer det här eventet att utlösas. Det finns på window-objektet som har window add event listener. När det här har inträffat så kopplar jag, som ni nu kan vid det här laget, bara en händelsehanterare i det här fallet med en arrow function. Det spelar ingen roll. Jag använder inte this ändå, så att i det här fallet spelar det verkligen ingen roll, men det går snabbast att skriva på det där sättet. Vad jag gör är att det första jag gör är att jag tar min window.location.hash för att läsa ut den här hashen. Och observera, det är några saker här att tänka på. Jag skriver window.location. Det krävs inte enligt någon JavaScript-standard. Ni kan skriva location.hash i det här fallet. Man behöver inte skriva window. Men standard.js som vi använder, som ni säkert har märkt, vill att man definierar window-objektet när man använder vissa av de här funktionerna som finns, eller metoderna som finns på window-objektet, metoder och egenskaper. Ni har märkt det kanske av att ni måste skriva window.fetch eller window.xml HTTP request. Window.localstorage kanske ni känner igen. Och sådär. Alltså, det är standard.js som tycker att vi ska skriva på det sättet för att göra det tydligt, så det är därför jag har gjort det här. Window.location.hash, då läser vi helt enkelt ut den här hashen. Det betyder att så fort att användaren klickar på någon av länkarna här, så visst, vi har ingen klick-event på länken, men indirekt så lyssnar vi ändå på när hashen ändras. Och i och med att användaren klickar på någon av de här länkarna så kommer hashen att ändras och då kommer det här att gå. Så det blir ju nästan till indirekt som ett klick-event. Vi läser ut den där. Sen så får vi göra lite sån här ful kod eftersom det där kommer lite slabbigt. Så jag gör en substring, alltså jag hämtar ut
I det här fallet 012, jag börjar väl på den där då misstänker jag. Och sen, ja det ser jag ju till och med där. Sen testar jag 9 stycken framåt. Och om det står account här så vet jag, aha, det här routen kommer in i bilden. Om det står account i början, då vet jag att det här rör ett av kontorna. Så då kör jag den koden som finns inuti if-satsen. I det här fallet så hämtar jag ut allting som finns från tecken 11 och framåt. Jag hämtar ut account number och sen kan jag visa den här informationen. Här finns ju givetvis stora säkerhetsluckor att göra det på det här sättet på en klient. Givetvis så skulle klienten kunna ändra, bara gå in i URL:en och ändra till ett annat kontonummer och så skulle den informationen visa. Så det finns ju massvis med säkerhet och grejer. Man måste lägga på detta, givetvis, men det är bara ett exempel. Och sen kan jag visa någonting här. Det intressanta här är nu att det behöver ju inte vara, alltså den här hashchange kan ju inträffa även när inte användaren klickar på en knapp. Den kan ju inträffa om användaren ändrar manuellt i URL:en eller användaren klickar på framåt och bakåt för då kommer hashen att ändras som vi så. Jag har väl något, jag kan bara visa hur det där ser ut. Nej. Åh, klantigt. Det heter autocomplete också, jag glömde ändra tid. Men, är jag dum eller? Där ska jag klicka. Och så ska, vad skulle jag titta på? Jag ska titta på konsolen i det här fallet för jag skriver ut någonting att jag har hittat den här nu då. Nu ser ni var jag befinner mig. Jag har en adress utan en hash i det här fallet. Om jag klickar på den här nu, det som händer är att den lägger på hashen där uppe. Hash, account och så 65 någonting. Och jag identifierade det i mitt hash change event och skrev ut den titeln. Sen trycker jag på tvåan. Ja, det var den jag var på kanske. Trycker på trean, laddar vi trean, jag trycker på ettan och så vidare. Tittar vi här nu så kan vi se att vi har fått olika avtryck i historien. Och det betyder att jag kan ju backa ett steg här nu. Dunk. Och då gick den tillbaka till 1, 2, 6, 5 och så backar ett till så går vi tillbaka till 65, 44. Så kan jag hålla på och gå bakåt och framåt här. Så att det enda som ändras är den här. Och givetvis så kan jag ju också kopiera det där, ändra manuellt här i och sen har jag inga felkontroller och sådär men så skriver jag någonting annat här så kommer vi säkert att få det spännande. Ja, den la på det, den fattar ändå. Ja, den fattar ju att det där är ett account number såklart. Jag kan ju skriva vad jag vill här bakom och så lägger den på det i det här fallet. Det är bara väldigt, väldigt enkelt exempel. Men det här är ett sätt att faktiskt hantera historien. Okej, då går vi tillbaka till det här som jag sa, utropstecknet här nu då. Varför är det ett utropstecken? Det här kallar man en hashbang. Och en hashbang använder man för sökmotoroptimering. Om en sökmotor kommer in här så kommer den ju inse att det här är en länk. Det här är ju någon form av länk så den kommer försöka ladda den här. Men sökmotorer är traditionellt dåliga på att ladda information som dynamiskt visas. Eller var i alla fall, de har blivit mycket bättre på det. I takt med att vi har fått dynamiska webbapplikationer mycket mer. Men vad det här innebär för en sökmotor är att den ser att det står en hashbang där. Då kommer den att ta den här informationen som finns här efter och lägga på den på URL:en istället. Så vad den kommer att göra är att den kommer istället för, nu ska vi se, där har den. Istället för att ladda det här med hashbangen så där, så kommer den att i det här fallet göra en sån här. Och så kommer den att göra en förfrågan mot den webbadressen. Nu kommer vi att hitta not found för jag har inte skrivit någon serverkod för det här. Men det betyder att man, när man skriver och utvecklar sin serverapplikation så kan man se till att den också kan svara på den här adressen. Det sker förvisso en sidomladdning men då kan man presentera ett resultat här som motsvarar det som användaren ser som då sökmotorn kan indexera. Så det är egentligen bara en service för att låta sökmotorer kunna på ett snyggt sätt indexera upp våra applikationer. Bankapplikation är ett jättedåligt exempel. Det är ju kanske inte så att ni vill att en sökmotor indexerar alla användares kontonummer. Då. Men ta Spotify istället. Det kan ju vara som så att istället för accounts här så är det här låtar i Spotify. Spotify vill nog väldigt gärna att information om låten, artisten och så vidare indexeras på ett schysst sätt. Så att om man söker på en låt i Google så vill ju säkert Spotify att deras liksom, länk in i Spotify kommer upp högt. Då kan man ju jobba med de här bitarna. Så det är därför jag kör med en hashbang, men det behövs egentligen inte för att bygga själva applikationen i det här fallet, utan det är bara en bonusgrej. Ni får fråga på om det är någonting. Get queries ring parameters with JavaScript. Jag fick något förslag där, säkert någon form av snyggt
Då ska vi se. Här kom det mycket på en gång. Ah, det finns något nytt där. URL search param interface defines utility methods. Spännande, ska jag bara titta. Hur nytt är det då? Ja, men det har ju bra stöd. Det har funnits några år faktiskt. Då kan ni, då ska jag bara backa på den. Jag misstänkte ju nästan att det var så. Det var ju konstigt annars. Om jag backar till den där då. Så om ni inte vill ha ut de här search-parametrarna här, ID 142 där, på det där fula sättet och behöva göra någon form av substringing på det där, då kan ni hämta ut det med en, ett nytt webb-API som finns sedan några år. Så det kan vara bra att veta bara. Ja, då ska vi prata lite mer history i webbläsaren. Givetvis kan ni trigga historien också. Alltså, ni kan göra samma sak som skulle hända om användaren klickar på framåt och bakåt-knapparna. På window history så har ni, det finns ett historyobjekt på window-objektet. På det här historyobjektet så har ni ett antal metoder. Ni har back, det motsvarar så att användaren klickar på back. Så ni kan trigga att gå tillbaka genom att göra en egen knapp eller någonting och som tar en tillbaka om man vill det. Ni har en forward, ni har en go där ni kan ge ett tal. Minus 3, då backar ni historien. Plus, ja, då går ni framåt så långt det går kanske, lite beroende på. Ni kan också kolla på längden på historien, hur många poster finns sparade i historien. Tror ni att ni kan läsa ut historien? Nej. Det vore ganska integritetskränkande om ni går in på en sajt och så kan den här sajten läsa ut vad ni har varit innan ni besökte sajten. Det finns ju viss möjlighet i alla fall att få reda på vad det var som länkade till er. Men ni kan liksom inte titta vad användaren har varit på för sajter tidigare i den här fliken i webbläsaren såklart. Så att det går inte, men ni kan backa och gå framåt och sådär. Givetvis kör ni Go minus 3 och användaren landar på en helt annan sida. Då har ju er applikation slutat. Den har ju laddats ut. Och det heter push state. Jag skriver om min applikation lite. Gör den lite modernare. Jag fortsätter att ha kvar det här med hashbangingen. Men det där är just nu enbart till för sökmotorn. Det där är egentligen aldrig tänkt att det ska inträffa. Utan jag låter sökmotorn ta hand om det där. Utan vi ska hantera det här själva istället. På HTML-element så vet ni kanske och känner till att man kan lägga till egna attribut. Det är tillåtet. Men för att lägga till ett eget attribut så behöver man benämna det med data-bindestreck i början. Och det betyder helt enkelt att webbläsartillverkarna och standarden talar tydligt om att de kommer aldrig lägga till något attribut som heter data-streck, utan det är reserverat för liksom fri användning. Annars finns det alltid en risk om man döper det till döpet attributet time till exempel, att så småningom i webbstandarden så definieras time på det här elementet och då kommer vi få kompatibilitetsproblem. Men jag lägger till lite egna attribut. Jag lägger till en data account title och observera det här är ju då på en A-tag i det här fallet. Gör ni era egna webbkomponenter med custom elements, då kan ni ju skapa, då behöver ni inte döpa dem till data om ni vill. Då kan ni skapa vilka egenskaper ni vill på de elementen. Data account title, jag döper den här så att jag får en title, account 1 heter det där, och jag får ett account number, data account heter den bara i det här fallet. Inga konstigheter, jag har bara skapat det där i HTML. Sen kan vi hantera det här lite annorlunda nu då. Jag börjar med att göra en så kallad event-delegering. Ni kommer ihåg när jag pratade om event att om man har många av någonting så kan det vara schysst att inte lägga en händelsehanterare på varje länk till exempel, utan jag väljer att i det här fallet lägga en händelsehanterare på UL-taggen. Så när man klickar på någonting här så kommer den här koden att köras. Jag gör också en prevent default och det är helt enkelt för att jag vill inte att den här HRF:en här aktiveras. Den där är bara för sökmotorer så att vi ska inte använda den i vår applikation, därför kör jag en prevent default. Ni känner ju till det här till exempel, om ni inte sätter en prevent default på en submit-knapp i ett formulär så kommer liksom formuläret att skickas iväg och så har ni tappat kontrollen över er applikation. Så det kan ju vara viktigt i vissa fall. I det här fallet väljer jag att köra en prevent default direkt så jag inte glömmer det. Sen skapar jag med ett objekt, ett state-objekt. Ett objekt som på något sätt ska beskriva för oss var någonstans, vilket state vi har i applikationen, var någonstans i applikationen befinner vi oss. Då tar jag helt enkelt, för jag vill veta vilket account number och vilket account vi är på just nu. Jag läser ut data account och data account title från det här. Och det gör jag på event.target. Och event.target är ju det som användaren klickade på i det här fallet.
Så jag läser ut account, till exempel klickar man på tvåan, läser jag ut account 2 och 65, 44 och så vidare. Så sparar jag undan dem i ett objekt. Sen kan jag på window-objektet köra en history.pushState. Vad det här innebär är att helt enkelt att tala om för historien att nu, alltså vi gör en tidsmarkering i historien på samma sätt som hashen gjorde det tidigare, så kan vi med mot metodanrop tala om det här, men vi kan vara fine-tuna det här lite mer då än vad vi kan med bara en hash. Som första argument till push state skickar man in staten, det här objektet. Det betyder att nu har vi en möjlighet att lagra data tillsammans med den här punkten i historien. Så att när vi läser ut den här punkten senare så får vi tillbaka den här datan. Det betyder att vi behöver inte försöka läsa ut den här datan ur URL:en eller någonting, utan den datan kommer att finnas snyggt och prydligt paketerat i ett objekt. Det här objektet måste kunna gå att göra stringify på. Alltså, det lämpar ju sig väl att ha ett JavaScript-objekt som man kan köra stringify på för att få ett JSON-objekt av det då. Storleken på det där. Jag tror, jag har läst i alla fall att Mozilla har väl 640k kan man spara i state-objektet. Alltså 640 000 tecken. Det betyder att det här är kanske inte ett ställe där man sparar väldigt mycket data. Utan det här är ett ställe där man sparar data för att i nästa skede kunna hämta data någon annanstans ifrån. Om den datan hämtas från en local storage där man kan spara mycket mer. Eller en databas, eller om det hämtas från en annan server eller vad som helst. Men man sparar den typ av data som behövs för applikationens state. Men alltså 640k i rena strängar, ni kommer ganska långt på det. Ni kan alltså spara relativt mycket data i staten. Det där sparas sen i förlängningen ner på användarens hårddisk. Men det sköter ju liksom webbläsaren om, så det är ingenting ni behöver tänka på när ni skriver applikationen. Som andra parameter anger man titeln som man vill ska stå i historien. Problemet är bara att det där fungerar bara i Safari. Jag har inte hunnit läsa på varför det inte fungerar i alla webbläsare. Det finns nog en anledning till det, men jag vågar inte svara på varför. Jag har valt att bara skriva account information state da da da. Anledningen såg ni om ni tittar på den här applikationen som jag körde, den här som jag körde fram och tillbaka här. Så ser ni, står ju autocomplete, autocomplete, autocomplete. Det är svårt att veta var jag är någonstans liksom. Det hade varit nice om det stod vilket account number som man kan gå tillbaka. Jag tror det är samma sak om jag tar den här applikationen. Det är väldigt svårt att veta vilken sida. Det hade varit nice om det stod vilken sida det här var när man ska backa då. Men ja, av någon anledning, om det är säkerhetsanledning eller vad det är, så har man inte i alla webbläsare valt att implementera den här andra parametern ännu. Som tredje parameter, den här däremot fungerar, så har man valt att implementera URL, alltså hur ska URL:en se ut för den här? Helt utan en hash. Alltså ni kan ändra URL:en då genom push date så att det ser ut som man har gått en helt annan sida på er sajt. Men sidan laddas inte om, det är skillnaden. Hade ni försökt trigga det här via window location eller någonting så hade det gjorts en ny sidladdning, men det görs det inte med push date, utan den bara ändrar URL:en så det ser ut som att man har kommit till en ny URL. Givetvis inom er sajt då. Som ni skriver på. Sen i det här fallet så bara loggar jag state-objektet. Och så för varje gång man byter här så bara ändrar jag URL:en. Nu kan vi titta på hur det ser ut, hoppas jag. Kom in. Det behöver... Där. Fick vi den, va? Ska se här om vi ska ha upp en sån också. Nej, nu ska vi ha den så. This demo only works if you have a web server running the application. Det känns som tidigare jag har skrivit någon form av information till senare mig. Är det så? Okej. Jag kan inte köra det local, men jag körde faktiskt på via en webbserver. Varför är det så? Det måste gå via localhost. Just det, såklart. Du kan inte, det jag menar här, du kan inte skapa det här i en HTML-fil och dubbelklicka på HTML-filen, då kommer inte det här att fungera, utan det måste köras via en webbserver på något sätt. Då ska vi se vad som händer. Det var länge sedan jag körde den här. Men jag klickar på, nu klickade jag i list. Det här är lite dumt gjort, för att listan är ju faktiskt här. Så klickar jag här så triggas faktiskt listan och då står det 0 här uppe just nu. Så att det finns ju lite felkod man borde lägga in här. Men
Alltså till exempel om event och target inte visade sig vara en A-tagg, då ska man kanske bara returnera och inte göra något. Det har jag inte gjort. Jag klickar på account 1. Då ser ni att här URL:en den ändrades snyggt och prydligt. Det här ser ju precis ut som vi vill ha det, va? Alltså snygga, prydliga URL:er som tar oss vidare i applikationen. Klickar jag här så ändras den här, och i konsolen så ser ni att jag får tillbaka någonting här. Jag får inte bara en utskrift nu, utan jag valde att skriva ut det här som fanns sparat i pushdaten. Kan titta på den igen. Ni ser här att jag, det här state-objektet här nu, ja, det var ju inte så pedagogiskt. Det är klart att det blir ett objekt. Jag skapar ett objekt här, jag sparar det i pushdaten och sen skriver jag ut det. Men det här är första skedet, jag ska visa andra skedet strax. Men skillnaden nu det är att det är ett lite modernare sätt att jobba på, och vi slipper den här hashen i webbläsarfönstret. Så det är ett mycket trevligare sätt för användaren. Mycket mer logiskt. Man är van vid att läsa URL på det här sättet utan att ha en massa hashtecken i mitten. Nu tror jag, hoppas jag att jag har en slide till på det här då. Ja, för det här är ju nu när jag skriver till historien. Men vad händer om jag backar då i webbläsaren? Alltså, jag gör en sån här grej, för det funkar ju fortfarande. Jag klickar på den där. Klick. Då ser ni att då har jag en annan utskrift. I det här fallet bara för att skilja på det. Account 1 with account number 47. Dadada. Så när jag backar och går framåt så kan jag få ut den här informationen väldigt enkelt. Det är det jag ska visa. Och det, om det här heter push state, alltså vi trycker till webbläsaren state, så har vi då givetvis också ett sätt att poppa det här med pop state. Vi kan nämligen lägga en händelsehanterare på window-objektet på pop state. Och det betyder att så fort den här ändras nu, den här staten, man trycker bakåt framåt någonting, så kommer det här, den här händelsen att fyra av. Den här event innehåller ju ofta information om eventet som har triggats. Till exempel klickar ni på en knapp, så vilken musknapp man använder eller var muspositionen befinner sig och sådana där saker. I det här fallet så kan ni genom att skriva event.state komma åt det här objektet jag en gång i tiden sparade. Och kom ihåg, på det så sparade jag account och account title, eller hur? Så det blev väldigt, väldigt smidigt för mig nu att bara skriva event.state.account. Jag behöver inte göra någon substring på någonting. Jag bara läser direkt ifrån det här objektet som sparades i webbläsaren. Och som jag får ut så fort den här staten poppas. Ja. Ja. Vänta, nu vill jag förberett det så jävla roligt. Jag vill kasta mikrofon. Upps, bra. Ja. Ska vi se om det funkar. Får du prata nära micken? Jo, det här event.prevent default, yes. Förra sliden, om jag minns rätt. Gör det så att den alla klickgrejer fångar den här. Det den här gör, det är att när man har klickat på någonting, ja. Det man klickade på, alltså klickar jag på den andra länken i det här fallet. När jag klickar på den länken så körs den här koden. Då kommer inte HRF:en i det här fallet att exekveras. Alltså det kommer inte att köra den länken eller göra det kommandot. Prevent default, den gör ju lite olika beroende på vad det är. Är det en länk så kommer man inte att följa länken i webbläsaren. Är det en tryckknapp, submit-knapp på ett formulär, så kommer inte formuläret att skickas och så vidare. Så att lite beroende, där får man läsa i dokumentationen vad den här prevent default gör i de specifika fallen. Men det vanligaste är att man använder den på formulär, submit-knappar på formulär och på länkar. Okej, om jag säger att jag skulle här peka på, om jag skulle göra en länk som pekar på lnu.se eller någon extern sida, hade den inte följts då? Precis så är det, yes. Ja, då, det kan ju vara som så att du vill till exempel, du har en länk som man kan klicka på för att komma till lnu.se, men du kanske vill öppna det i något litet enkelt fönster i din applikation till exempel. Då skulle du kunna hindra det från att inträffa. Sen kan man ju inte hindra det i all evighet, utan stänger användaren av JavaScript så kommer den där länken givetvis att fungera då. Och Google kommer att se det som att den där länken går till lnu.se. Ja. Ja, får du kasta. Nej! Det var ju jättedåligt, jag skulle ju fångat den där. Den är hal, vi skyller på det, eller hur? Pop state. Du kan också, när ni vill, utan att ni är inne i ett event eller en händelsehanterare, så kan ni när ni vill
läsa ut. Om det finns ett state-objekt genom window.history.state så får ni ut. Den kan ju dock vara null om det är som så att man inte har satt en state för den här specifika sajten. Ganska effektivt sätt att jobba med stödet. Ska vi titta på stödet? Det kan vara kul att veta. Jag tror att det är ganska bra. Kommer det ju. Push state. History API push state. Ja, vi pratar till och med IE10 så att då är vi som inte är en webbläsare safe. När det fungerar icke-webbläsare då vet vi att det funkar bra. Frågor på push state mer. Diskuteras friskt huruvida tomten är utbränd eller inte eller vad de ska göra här på campus. Samtidigt laggar streamen lite hörde jag här. Jag vågar inte svara på vad det skulle kunna bero på. Vi har försökt och undersöka lite men jag hoppas att det funkar bättre än nu. Vi lämnar den historien och så ska vi titta vidare vad som kan vara bra att känna till när det kommer till sparapplikationer. Och en sak som ni säkert har märkt nu, det är ju att saker och ting tar ju olika lång tid att göra i webbläsaren såklart. Alltså att exekvera en for loop med 10 element och göra någonting, det går ju väldigt, väldigt, väldigt fort. Vad som däremot tar väldigt, väldigt, väldigt lång tid, det är ju att vänta på användarna. Alltså att vänta på att användaren ska klicka på en knapp och så här. Och det är ju därför vi har behövt ha det här asynkrona beteendet, att det tar lång tid att vänta på en användare. Då kan vi liksom inte frysa vår applikation för den sakens skull. Något som tar någonstans mitt emellan en användare och att exekvera snabb JavaScript-kod, det är ju nätverksangrop. Det är ju ändå en, jämfört med att köra någonting lokalt, så att hämta någonting över nätverket, det tar ju väldigt, väldigt lång tid. Och det är ju till och med så att det kan ta så lång tid så att användaren kan i vissa fall uppleva det som lite frustrerande. I de flesta fall dock så har vi ju tekniker numera som gör att det går så snabbt så att användaren känner inte av den här fördröjningen på något sätt. Men ur på att säga en exekveringsmodell, om vi skulle sätta upp och titta på hur lång tid saker och ting tar, så tar ju nätverksanrop fortfarande väldigt lång tid. Och är kostsamma därmed. Alltså vi vill försöka undvika nätverksanrop så gott det går. Då kan man börja fundera på det som står här, nämligen att använda sig av en cache. Alltså att temporärt lagra data i webbläsaren som användaren så småningom kan tänkas behöva eller redan har använt och återanvända den här datan så att vi slipper hämta samma data om och om och om från webbservern. Traditionellt sett så har webbläsarna i väldigt många år, om inte redan från början, tagit höjd för det här, och det finns ju inbyggt i HTTP-protokollet att servern kan säga att när ingenting har uppdaterats så använder du din liksom cachade version som du har i webbläsaren. Men det här är någonting som webbläsaren har försökt optimera så gott det går utan att vi som utvecklare egentligen har kunnat påverka det där. Utan webbläsaren har själv försökt cacha bilder och cacha JavaScript och CSS-filer och sådär, så att när ni klickar på en länk på en sajt behöver den inte ladda ner allting på nytt igen för det redan finns där och sådär. Men om vi ska börja skriva applikationer nu, färdiga applikationer, då måste vi som utvecklare också kunna ha möjligheten att ta kontroll över det här och styra det här och tala om att nej, men jag vill faktiskt cacha vissa resurser redan nu. Jag misstänker att användaren så småningom kommer att klicka på det här. Så då hämtar vi redan nu datan, sparar undan den i bakgrunden och så fort användaren klickar så finns datan tillgänglig för oss utan att behöva göra ett nätverksangrop. Och det är på det sättet vi kan börja skriva väldigt, väldigt snabba och snabba applikationer. För de här sakernas skull så, jag vet inte riktigt varför den kom där i. Jag kommer till det här snart. Med, det känns konstigt, varför står den där? Jag saknar en slide, men jag kanske kommer sen då. Den här sakerna som jag börjar prata om nu med cachning, med history, med, det kommer komma fler saker idag. Ni börjar märka att det är mycket att tänka på när man ska börja skriva den här typen av applikationer. Mycket man ska hantera, det blir ganska, ganska mycket att sätta sig in i. Och givetvis så är det ju som så då att andra har också märkt det här och upptäckt att de flesta applikationer behöver vi samma saker. Vi behöver hantera en cache, vi behöver hantera history, vi behöver hantera offline, vi behöver hantera och så vidare. Och därför har man valt att bygga in den här typen av funktionalitet i olika ramverk. Och klassiskt i JavaScript-världen de senaste åren har ju i princip varit att har man varit bortrest en vecka så
kan man ge sig på att det har kommit 10 nya sådana här ramverk som någon har skrivit och som ska vara bättre på ett eller annat sätt. Men någonstans så har det väl börjat kokas ner till att det är 4 ramverk som är väldigt, väldigt populära, även om det kommer nya hela tiden och som säkert är bättre i vissa specialförpackningar. Men Angular, JS är en sån här klassisk ramverk som har varit med och kommit en ny version. Det är Googles så att säga, stora ramverk. Facebook skrevet också, det är den nummer 3 här, React. Det syns dåligt, men React står det. Också ett ramverk som hanterar de här bitarna. Vi har Vue längst ner som är ett ganska likt React i många avseenden, men då som när det i alla fall kom så visade det väldigt mycket på hur mycket snabbare det var än React och så där. Och Ember som jag tror är lite fristående, men går man in på Embers hemsida och tittar så verkar det som att Netflix och Microsoft använder det där ganska mycket, men jag tror inte det är de som står bakom ramverket, utan det är nog snarare att de använder det för vissa delar. Men det här är väl de 4 stora, kanske det finns säkert någon till som har liksom börjat snegla upp och sådär. Det händer väldigt mycket i den här branschen hela tiden. Men när man börjar skriva den här typen av applikationer på riktigt seriöst sätt, då bör man nog använda sig av ett ramverk så småningom. Vi kommer inte att titta på ramverk i den här kursen, men efter kursen så lämpar det sig ganska väl att börja jobba med ett ramverk. Och många studenter väljer att göra det i den här projektkursen som kommer så småningom. Läser man UDM och tar den projektkursen så är jag ganska säker på att det är Angular som gäller. Där är det spesat. Läser man webbprogrammerare och tar den projektkursen som vi använder, som vi har, så får man välja vilket ramverk man vill. Det behöver inte vara ett klientramverk ens, utan man kanske gör en helt annan typ av applikation. Men där har man alla möjligheter. Och det som har varit populärt de senare åren är att man har skrivit sina komponenter i React i det fallet på olika sätt. Jag kommer inte säga mycket mer om klientsideramverk just nu. Då ska vi bara titta på det här med att hämta data. Jag sa att ni har ju hämtat data med Fetch. Det går jättesnabbt, det är ju jättebra. Det är svårt att säga att det går snabbt, för det upplevs ju givetvis som väldigt snabbt. Allting är ju relativt. Men XOR eller Fetch, den här tekniken, att man hämtar data från en server, man skickar en request och får en respons tillbaka, en HTTP-request. Det håller inte i alla fall. I många fall så är det helt enkelt för långsamt för den applikation man skriver. Typexempel är spel till exempel. I spel så vill man ju kunna synkronisera data via flera olika spelare över nätverket på ett väldigt, väldigt snabbt sätt. Att då skicka de här HTTP-förfrågningarna för att få ett svar blir inte tillräckligt effektivt. Ni kan ju själv tänka er att ni ska synkronisera speldata. Fetch till exempel och XML-HTTP-request bygger ju hela tiden på att klienten frågar servern. Vill ni då ha data med 100 millisekunders intervall, vilket är ganska långsamt skulle jag vilja säga. Men om ni vill ha data med 100 millisekunders intervall, då måste ju klienten vara 100 millisekund. Ni behöver en timeout som är satt på 100. Var 100 millisekund måste klienten fråga servern om det har hänt något nytt för att få den senaste liksom, uppdateringen. Och så måste den fråga servern så hela tiden. Vilket också kanske tynger ner servern till viss del, för att har ni 1000 spelare, då ska 1000 spelare var 100 millisekund skicka request mot den här servern för att hämta ny data. Det håller inte riktigt. Tittar man på de här liksom populära spelen som har varit populära några år, Agar och Paper.io, de här IO-spelen som kanske vissa av er, Slither och allt vad det är, har spelat. Så det är ju liksom man går in på en webbsida och sen så kommer det en massa andra spelare och så spelar man. Och där måste ju data synkroniseras hela tiden och vi behöver en teknik för det där. Och det är det vi ska titta på nu. Det kan ju också vara som så att ni har skrivit en chatttjänst. Det är ju samma sak där. Om någon skickat meddelande till er på en chatt, så vill ju ni få det meddelandet direkt. Men med HTTP-request eller fetch så måste chatten fråga. Då kanske det räcker att chatten frågar en gång i sekunden då. Men det är ju ändå onödigt, för hur ofta skriver ni meddelanden så ofta? Det gör ni ju inte. Så fort ni tar upp en chatt så ska den där chatten ligga och fråga servern varje sekund om det har hänt något nytt. Det kommer ju också tynga ner servern och göra det här till en sämre upplevelse. Realtidskommunikation pratar man väldigt mycket om. Det är ju det här med spel till exempel. Men det kan ju vara alla möjliga saker, att ni har någon form av sån här... det står stockbroker service, alltså ni sitter och tittar kurser som behöver uppdateras i realtid, sportresultat som liksom där man vill ha konstant feedback, vad är det som händer, olika mätdata, temperatur, ni ska logga temperaturer på en motor till exempel, då vill ni att den här datan liksom, allt eftersom det kommer nya temperaturvärden så vill ni kunna följa det här på klienten, ni vill inte behöva fråga efter data hela tiden.
Protokollet för det, alltså går vi tillbaks 15 år i tiden, så var det här jättebökigt. Då fick man hålla på med flash och andra tekniker. Men efter det så har vi fått en teknik som heter WebSockets. Ja, jag ska visa den här bilden för att det här är liksom den klassiska modellen då, va? Med XHR och HTTP. En förfrågan här, jag har gjort de här pilarna ganska grova, och det har jag gjort inte bara för att, alltså det är bökigt att klienten måste fråga servern hela tiden, att servern inte kan be klienten om någonting, utan det är hela tiden klienten som äger bollen. Dessutom så är det ett HTTP-anrop, det är ju liksom, HTTP var ju tänkt att servera en webbsida och sen ska användaren läsa, klicka på en länk och gå till nästa sida. Det är liksom det som det protokollet är byggt för. Det är inte tänkt att man ska skicka data jättesnabbt fram och tillbaka i ett spel. Liksom. Så att man får ganska mycket overhead i en HTTP-request. Alltså det är ett stort meddelande som måste gå fram och tillbaka. Även om det är jättelite data man skickar, så skickas det med massa metadata och annat. Så ett ganska stort, tungt och klumpigt protokoll på något sätt. Vad vi ska titta på är WebSockets, ett annat protokoll. Precis som HTTP så fungerar det här att köra på port 80, alltså den porten som vi har vanlig webbtrafik på. Så att det behövs liksom inte massa öppna upp portar i routrar och annat när man använder det här, utan kan man surfa på webben så funkar också WebSocket out of the box. Hur det här fungerar är att webbklienten talar om för servern, hej! Jag skulle vilja snacka WebSocket med dig. Det här gör den över ett HTTP-förfrågan. Och så säger servern, absolut, vi kör. Och då talar man om med en HTTP-statuskod att man uppgraderar anslutningen från HTTP till WebSocket. Prefixet för WebSocket är WS, så det kan man se att om man skulle så att säga, skriva in och kommunicera med en WebSocket direkt i webbläsaren, det går inte riktigt att göra så, men i så fall i URL:en skulle man skriva WS:// Det är det som är liksom URL:en som vi använder. Vi använder protokollet WebSocket. Då ser ni, då får man med den här modellen. Man öppnar en socket mellan klient och server. Vi har en pågående anslutning som hålls öppen. Och på den här anslutningen kan vi snabbt skicka data fram och tillbaka. Utan någon overhead. Det behövs alltså inte en massa information här, utan bara man har socketen öppen och så kan man bara skicka ett nummer eller en liten sträng på det här, och så får vi liksom ett mycket, mycket effektivare protokoll. Och det som är intressant är att servern kan skicka såväl som klienten kan skicka. Så att vi har ingen begränsning här till klienten som måste fråga. Det här lämpar sig jätteväl till exempel spel och den här typen av chattapplikationer och annat då. Trevligt är också att det är ett ganska enkelt protokoll. Dock så kom det här protokollet till innan vi fick promises och sådär. Så att det är ett protokoll som bygger på callback-metoder. Egentligen inga konstigheter, men det kan ju vara bra att tänka på i alla fall. Det finns olika wrappers ni kan använda, bibliotek och så vidare, som gör om det här till ett promisifierat protokoll så att man kan använda async await då. Men i det här fallet får man använda, om man använder det rent så får man använda med callbacks. Men det är ganska lätt att förstå sig på. På window-objektet så har vi WebSocket. Vi talar om att vi vill skapa en ny WebSocket med protokollet VS och den här adressen till vår server. Som andra parameter kan vi ange ett protokoll, det är ett av oss definierat protokoll. Det kan ju vara som så att den här servern den kanske pratar med massvis med olika applikationer. Då kan vi tala om att vår applikation den använder sig av protokollet Charcords. Det är bara ett överenskommelse med servern i princip att URL:en och protokollet måste stämma överens när vi kommunicerar. Jag skapar lite data här som klienten vill skicka till servern, och ofta är det ju typ av sån här data, koordinater eller nummer eller vad det kan tänkas vara. Det här kan ju vara min spelares koordinat på spelplanen liksom, som jag behöver uppdatera väldigt, väldigt ofta så att de andra spelarna inte slipper liksom lagg. Jag lägger en eventlyssnare på socketen som vi precis öppnade. Det här är ett asynkront anrop, så när vi öppnar en socket så tar ju lite tid, va? Alltså servern behöver kontaktas, man behöver komma överens om att öppna socketen, så det där tar en liten stund att göra. Men det är ju någonting man gör när man startar sin applikation. När vi sen har fått det här open-eventet så ligger jag och väntar på det, och när jag får det så efter det open har körts, då kan jag köra socket send. Och nu vet jag inte, jag tror inte man får något, det är ett
Jag tror bara den är ju asynkron i det att den kommer liksom att skicka det här i bakgrunden. Jag tror inte man får något resultat tillbaka på sänd, utan det är nog bara att webbläsaren tar ansvar för att skicka det här nu till servern över den här socketen. Vi tar vår data, jag stringifierar den och så skickas det över till servern. Sen får servern göra vad den vill. Vi behöver ju serverkod givetvis som tar hand om det här. Det behöver inte ni tänka på den här kursen, det är nästa kurs. När ni kommer använda det här så har vi fixat en socketserver till er som ni har fått en adress som ni ska ansluta på. Så har vi fixat backend så att säga. Ni behöver ju också kunna lyssna på den här socketen. Och det gör ni på socket och sätter en väntlyssnare på message. Så fort message triggas, då har vi fått något från servern. Och då bara skriver jag ut den datan som kommer från servern. Är vi färdiga och inte vill skicka mer data, då stänger vi vår socket så inte den ligger öppen i bakgrunden och tar massa resurser, så då kan man göra socket close. Det är inte mer med det. Väldigt enkelt API. Det här var extremt bökigt, komplicerat och jobbigt att göra för några år sedan. Men idag är det här smidigt och enkelt. Här är ett protokoll ni kommer använda till massvis med olika saker såklart. Så fort ni tänker att ni vill kunna få information från servern utan att behöva fråga efter det. Ja, då är det väl en socket ni ska skapa, troligtvis. Fråga på den? Det här brukar inte ställa till det. Det här brukar vara en av de enkla bitarna i kursen. Liksom. Då ska vi titta på offline web applications. Det här går in lite. Jag vet inte riktigt varför det här inte stod tillsammans med cachen. Det hade nog varit mer naturligt. Men offline web applications, det handlar helt enkelt om att vi vill göra våra sparapplikationer som vi skapar, så vill vi att de kan fungera även när vi har en dålig nätverksanslutning och inte har någon nätverksanslutning. Det kan ju låta jättelätt, men jag kommer att visa varför det inte är jättelätt att göra det här. Innan vi går in på det så kan vi bara se, för det finns två olika modeller. Alltså, när man pratar om att skapa applikationer i webbläsaren så har man haft två lite olika förhållningssätt. Man kan säga att en gång i tiden så var det den vanliga skärmen och datorn som gällde. Då skapade man sina webbapplikationer med det i liksom fokus. Man skapade en desktop webbapplikation eller man skapade sin sajt för desktop. Och sen gjorde man något som kallades graceful degradation till mobila enheter. Man tänkte att de mobila enheterna, de har inte riktigt samma möjligheter, så vi tar bort lite funktionalitet och så skalar vi av och så gör vi en liten enklare version. Det var ganska populärt att man jobbade på det sättet under ganska många år. Helt enkelt för att de mobila enheterna var sämre än vad desktop-möjligheterna var. Idag är det ju faktiskt som så, i många gånger så är mobilen en bättre enhet än desktopen. Inte alla, men i många fall. Det som kanske är skillnaden det är att vi har en sämre inputmöjlighet i form av vi kanske sällan har tangentbord som är vettigt kopplat till mobilen. Vi kanske inte har en muspekare och sådär. Men å andra sidan så har vi mycket fler sensorer i mobilen idag. Alltså vi kan läsa av exakt hur mobilen, var den befinner sig med GPS, vilken rotation, hur den befinner sig i rymden så här. Vi kan läsa av massvis med intressant information från en mobil som vi inte alltid har tillgång till på en dator. Det här har liksom lett fram till att man behöver tänka om när man utvecklar applikationer. Det håller liksom inte att bygga något för datorn och sen göra en enklare version för mobilen längre. Utan vi måste snarare bygga på någonting som heter progressive enhancement. Progressive enhancement betyder helt enkelt att vi gör en applikation som fungerar för de flesta enheter. Och sen ju fler mer lullull man har så kan vi öka upplevelsen och göra upplevelsen bättre i vissa fall. Alltså är vi på en mobil sida så skulle vi kunna läsa av omgivningsljuset till exempel och anpassa kontrasten på sidan med hjälp av det. Det kanske vi inte kan på en dator då till exempel. Så att från början så bygger vi det utan den funktionen, men har man tillgång till den funktionen så kan man få den typen av exakthet. Återigen kan vara att man möts av ett fält där man får fylla i vilken stad man är. Men är man på en enhet där man kan detektera det här så kan man göra det automatiskt. Progressive enhancement. Det här har lett fram till, och jag vet inte om jag kan inte den här presentationen så bra. Jag kommer till det. När man börjar tänka så här så börjar man också tänka på enligt något som heter offline first. Alltså att vi ska, det går i an i det här att vi ska försöka tänka när vi bygger våra applikationer så tänker man offline first och tänker att okej, den här applikationen ska fungera även offline.
Och sen är nätverket liksom en krydda ovanpå det här för att få ny data för att uppdatera vissa saker och sådär. Det finns en artikel ni kan läsa kring det där. När man ska skriva den här typen av offline first applikationer då, så är det ett antal problem vi måste lösa. Vi måste veta om användaren är online eller offline, och det kan te sig väldigt enkelt, men det är inte alls enkelt. Vi måste veta hur man cachar resurser i webbläsaren. Vi har börjat prata om det i alla fall. Vi måste kunna på något sätt informera användaren om vilket state man befinner sig i. Är vi online, offline? Hur hanteras vår data när vi är i de olika lägena? Tänk er att ni skriver Google Docs, ni har en Word-applikation eller liknande, en ordprocesserare där man kan skriva texter. Det här kan vara många in och redigera samtidigt. Sen går en av de här som sitter och redigerar, dess klient går offline. Ja, men det kan väl vara lätt, att bara låsa man sidan. Men det blir ingen bra användarupplevelse, va? Utan användaren vill antagligen fortfarande fortsätta att skriva text och redigera. Få ett meddelande om att ja, nu är det offline, men vi sparar din data i local storage. Du behöver inte skriva local storage, för det fattar inte användaren vad det är. Men det är så att din data sparas i webbläsaren och kommer synkroniseras nästa gång vi får ett nät. Och där blir det lite problem helt plötsligt, va? För då har den här användaren suttit och editerat sitt dokument samtidigt som två andra användare har suttit och editerat online-versionen av det här, och så helt plötsligt kommer ni online och så har ni ändrat på samma sak. Alltså, har ni fått en git merge-konflikt så vet ni vad det där innebär. Alltså, ganska komplicerad process att kanske automatiskt kunna detektera om man har ändrat på samma ställe och sådana saker. Så att göra den här typen av applikationer, det kan låta lätt att komma på idén att göra det, men det kan vara svårare att göra det i verkligheten. Vi måste kunna synka datan med servern, vi måste kunna hålla det här uppdaterat och hantera de här konflikterna. Så det bygger på och blir ganska komplicerat ganska så fort. Har man en chatt till exempel, så kan det ju vara lite enklare, så att vi någon går offline i chatten, de andra fortsätter att chatta och så fortsätter du att skriva meddelanden. Det kommer ju innebära att det kan bli missförstånd såklart, men så småningom när vi kommer online, då kan man ju skjuta in, vi kan tidsstämpla de här chattmeddelandena, så kan man skjuta in dem i flödet och uppdatera det. Så där, i en sån applikation kanske det är lite lättare att lösa en konflikt, eftersom det är någon form av synkront, alla ansvar för sitt egen text så att säga, man editerar inte varandras eller samma resurser. Så det är massvis med problem vi måste lösa här. Jag kommer att titta på några. Vi ska titta på det här med online och offline till att börja med. För att det låter väldigt enkelt. Det finns en egenskap i webbläsaren som heter Navigator Data Online. Hopp, det var inte värre än så. Den är true eller false om ni är online eller offline. Ja, om Windows Navigator Online är true, då är vi online också. Är allting bra, kan man tro. Det är jättesvårt att veta om man är online när man är online enligt den flaggan. För vad betyder, kan någon ge mig en definition vad som är online? Kan någon ge mig en entydig definition? Så här, jag är online om. Förslag. Nu är vi inne på något intressant. Jag är online om jag har en IP-adress och jag kan kommunicera utanför mitt hus. Eller mitt privata nätverk. Ja, absolut, det är väl en bra definition på online. Problemet är, den där online-flaggan, den kan bara detektera om du är ansluten till, om du sitter trådlöst till exempel, så kommer den bara att detektera att ja, du har en anslutning mot min router. Den trådlösa uppkopplingen mellan min dator och routern, den fungerar. Eller accesspunkten. Men sen om någon har grävt av kabeln efter routern eller routern inte inkopplad, då kommer den fortfarande säga att du är online, fast du är ju inte det egentligen. Och det är här det blir så svårt, för att ja, du kan vara online, man kan ju säga då, ja, men kommer jag åt Aftonbladet då är jag online. Ja, problemet är om Aftonbladet ligger nere, är jag inte online då? Jo, det är jag ju, för jag kommer åt resten av nätet. Är jag online om jag kommer åt svenska internet? Nej, det är jag kanske inte, för jag kommer inte åt amerikan. Alltså så här, det är väldigt svårt att tala om var gränsen går. Och därför är det här online eller offline ett ganska svårt problem att lösa. Och det bästa sättet ni kan göra det som utvecklare om ni vill lösa det här, det är helt enkelt att testa. För egentligen så bryr ni er väldigt sällan om användaren är online och kan komma åt massa andra internetresurser. Det enda ni bryr er om är om användaren kan komma åt er server. Alltså om er applikation kan kommunicera med er server, då... Jag ska inte kalla det att man är online, för man behöver inte vara online. Det kan vara som så att er server står liksom nere i källan. Så att ni, men fortfarande så borde er applikation hantera det scenariot som att ni är online.
Ni kan använda den här online-flaggan som finns här för att testa om man är offline. För säger den false, då är ni verkligen offline. Det är i princip betyder det att ni har stängt ner. Ni har inget trådlöst nätverk och ni har ingen kabel inkopplad i datorn. Då är ni offline. Alternativt om ni är på telefon så har ni ingen GPRS-sens eller någon trafik överhuvudtaget som går från telefonen till telefonoperatören. För där har vi också någonting, och det är ett uttryck som en anställd på Google som jag tappat namnet på har introducerat, som jag tycker är ett bra uttryck. Han säger wifi, li-fi. För li-fi är det svåraste att hantera. Och med li-fi så menar han det här när, ni vet själva, telefonen säger att den har en bar i uppkoppling över 4G. Fast det händer liksom inget när ni skickar, va? Alltså på något sätt så telefonen tror att den har en stabil uppkoppling, men det är så liksom kloggat i nätet så att inga paket kommer ändå fram. Det är det jag menar med li-fi. Online skulle ni vara om ni tittar på den där flaggan i det fallet. För ni har liksom en uppkoppling, tycker webbläsaren, men det kommer inte fram någon data. Så därför, om man vill testa på sådana här bitar, så handlar det väldigt mycket om att man får på något sätt ha en connection till sin server för att se att man är online eller offline. Och varför inte då använda en webbsocket till exempel? Det man kan göra alltså i applikationen, man kan sätta upp en webbsocket och så bara ser man till att man pingar servern en gång var femte sekund. Och slutar man få svar från servern, så antagligen antingen har servern kraschat och gått ner. Men det betyder ju fortfarande att klienten då kan jag inte liksom få mina resurser. Eller så har nätverksuppkopplingen på något sätt strulat till sig så mycket och det är så kloggat så att man får inte fram någon data längre. Eller så går den här socketen bara koppla ner helt enkelt för att man har ingen connection i andra änden. Så det här med online, det är inte lätt. Det finns massa bibliotek. Nu tror jag det här offline JS-biblioteket är ganska gammalt. Men det finns en massvis med sådana här försök att göra bibliotek som hjälper till med det här. Men för enkelhetens skull skulle jag säga, försök bara kontakta er server på ett så enkelt sätt som möjligt. Får ni svar så vet ni att ni har en uppkoppling. Det är väl det lättaste. Cacha data i webbläsaren som jag var inne på tidigare. Det var det här den här bilden var som jag trodde skulle komma. Det här fanns ett initiativ som heter Application Cache eller App Cache som man tog fram för ett antal år sedan. Det visade sig vara ett jättedåligt förslag. Det fungerade inte bra på många olika sätt. Ni kan läsa mer om why the Application Cache is a douchebag om ni vill. Det här är numera deprecated och ingenting man ska använda om ni stöter på det. Men det man gjorde var att man skapade en manifestfil som man sparade tillsammans med sin webbapplikation som skickades upp till webbläsaren. Och i manifestfilen så talar man om och spesade vilka resurser man ville cacha i webbläsaren. Det här var väldigt, väldigt generellt och liksom löste oftast inte det problemet som man hade. Så det finns nyare tekniker. Och då kommer vi in på den här tekniken som är väldigt, väldigt spännande. Och det är en teknik som heter Service Workers. Och då ska jag rita om den här modellen som ni har fått lära er nu. Det här har jag gjort på eget bevåg så jag vågar inte svara på att det är helt korrekt. Men schematiskt så kan man se den här bilden på det här sättet. Ni känner ju till den här med Browser Rendering, Rendering Engine, Network Layer, JavaScript och så vidare. Det här är ju en del, Service Workers är en del av JavaScript-motorn såklart. Det är ju implementerat där också. Men för enkelhetens skull så kan vi se det som en liten egen enhet i den här modellen. Och vad är en Service Worker? Jo, man kallar det en proxy. En proxy inuti webbläsaren som har möjlighet att ligga emellan nätverkslagret och browser-enginen och liksom lyssna på nätverkstrafiken. Och göra saker beroende på vad det är för trafik som skickas fram och tillbaka. Om vi ska ta ett exempel där ni alla har träffat på den här. Är det någon som någon gång har gått in de senaste typ två åren, gått in på en sida och så har sidan frågat om den får skicka notifieringar till er? Facebook till exempel. Ja, många säger det. Så får man upp en sån här liten ruta och så står det, vill du tillåta notifieringar eller vill du inte tillåta notifieringar? Så tillåter ni notifieringar på Facebook så stänger ni ner er webbläsare. Och så sitter det där i Windows eller Mac OS och säger precis bara dink, notis från Facebook. Bara, du har fått ett meddelande. Du är inte ens inne på Facebook. Webbläsaren är inte ens startat och ändå så får ni notiser. Va? Och det här är en service worker. Kom in i bilden. För det Facebook har gjort, de har installerat vad man kallar en service worker i er webbläsare. Och den installeras på ett sådant sätt att även när ni stänger webbläsaren så vet ni säkert om ni går in i processmanagern och kollar, om ni kör Google till exempel eller Chrome, så vet ni att det finns någon Chrome Helper eller någonting som ligger och kör lite i bakgrunden. Och det gör att de här service workerna, de finns tillgängliga där.
Vad servern från Facebook gör är att den kontaktar den här service worker som den har installerat på er dator och talar om nu har det hänt någonting, väck upp Kalle här. Och så får ni ett meddelande skickat till er. Så här push-notiser är en sån här typisk grej som man kan göra med service worker. Och då ska vi komma ihåg att det debatteras friskt huruvida det är okej att spara en cookie på användarens webbläsare eller inte. Det är liksom där vi politikerna fokuserar liksom sin energi på att det känns integritetskränkande, men en service worker kan man installera lite sådär. Nej, det kan man, om man ska man läsa den där lagtexten så står det faktiskt att så fort vi sparar någonting på användarens terminal, service worker, så ska vi informera. Så absolut så borde man ge ett meddelande att den här applikationen installera en service worker, är det okej för dig och så vidare. Det är egentligen samma, men det är inte man har kommit så långt så att man har börjat titta på det här och förstå implikationerna av det här. Kan den där servern, jag sa att den ligger här mellan browser engine och network engine och lyssna på trafiken. Kan den lyssna på allt? Kan Facebook liksom ligga och lyssna på all trafik jag skickar från min webbläsare? Nej, service worker är liksom sandboxad tillsammans med Facebook. Så att den kan lyssna på trafik som går till facebook.com, absolut. För det är därifrån den har sitt liksom ursprung. Men den kan inte lyssna på annan nätverkstrafik, givetvis då. Men det betyder också att när ni går in på Facebook eller någon annan applikation som har installerat en service worker så kan den här service workern lyssna på trafiken. Det betyder att om ni bygger en service worker och ni läser in en image, en bild på er sida, då kan den här service workern ligga och lyssna. Ah, nu försöker det laddas en bild. Så kan ni skriva kod för hur det här ska hanteras, det här nätverksanropet. Aha, är det en bild från vår domän? Okej. Ja, men jag har ju en catchad bild. Jag hämtar den cachade bilden och så skickar jag tillbaka den till image-taggen. Så kan webbläsaren visa den där. Kan vi alltså styra på detaljnivå hur vad vi vill spara i en cache i webbläsaren eller local storage? Nej, inte local storage går det faktiskt inte att kommunicera med service worker. Jag kommer till det. Men cachen till exempel. Jag kan spara grejer i cachen så kan jag presentera dem direkt. Jag kan göra sådana här grejer som att aha, här försöker någon ladda den här kattbild-mimen från något meme-bibliotek någonstans på nätet. Ja, ah, det finns tre sådana. Ah, men jag skickar ett anrop till tre stycken sådana här. Så får vi se vilken av de här tjänsterna. För ibland går de här tjänsterna ner och sådär. De är lite opolitliga. Så jag skickar till tre stycken. Och så fort jag får svar från en av dem så tar jag den bilden och visar för användaren. Och så gör jag cancel på de andra tre nätverk eller två nätverksanropen. Så det går att göra den typen av funktionalitet också. Service workers, kort sagt, är väldigt, väldigt kraftfullt och kan användas till väldigt mycket. Jag sa att ni kan inte skriva till local storage, jag kommer till varför. Och nu ska vi komplicera det här. Nu har ni lärt er att det finns en kö i JavaScript och man kan göra en sak samtidigt. Nu ska vi ställa till det för er. Givetvis finns det många köer i webbläsaren och ni har märkt det här för att webbläsaren kan ju tråda upp saker, det vet ni ju. Kör ni ett nätverksanrop så sköter ju webbläsaren där åt er. Alltså kan saker köras parallellt utan att ni behöver bry er om det. Vilket är det globala objektet i webbläsaren? Window-objektet, absolut. Sanning med modifikation. Om någon råkar svara på den frågan. Ja, det finns många olika globala objekt. Till exempel en Workers Global Scope finns ju också. Ja, då är det en guldstjärna i kanten om man knäcker det svaret. Det har vi inte gått igenom ännu. Men det finns nämligen flera olika globala objekt i webbläsaren. I normalfallet ska jag visa så befinner vi oss här i den här kön. Det är här i den stacken vi skriver vår kod och så vidare. Då är det globala objektet window mycket riktigt. Vi kan kommunicera ifrån den här kön, kan vi kommunicera med domen, vi kan kommunicera med web storage, alltså local storage, session storage. Vi kan kommunicera med index.db med massa olika grejer som vi har tittat på redan i kursen. Men då finns det ett annat global scope, ett worker global scope och en specialisering av det som heter service worker global scope. De här service workerna som vi skapar, installerar i webbläsaren, de har sin egen kö i webbläsaren. Men ni kan inte göra allting ifrån den kön som ni kunde i den ordinarie kön. Bland annat så kan en service worker inte ändra saker i domen. Alltså ni kan inte skapa image-element och lägga till och ta bort och sådana där grejer. Ni kan inte spara saker i local storage. Och det är för att de här API-erna här, de är inte transaktionssäkra. Är det någon som har skrivit applikationer Java till exempel där ni har trådar och sådär?
Vissa av er börjat läsa Java, men jag har inte kommit in på trådar ännu. Men där finns det i alla fall, alltså det, där kan man skapa egna trådar och så kan man ha kod som kör parallellt på flera, eller på flera kärnor i CPUn och sådär. Och så fort de ska börja skriva till fil och sådär, vad händer om de ska skriva till samma fil? Jo, man måste ha ett system för att transaktionssäkra så att inte två stycken trådar kan skriva på samma resurs samtidigt och ändra på samma sak samtidigt och sådär. Så får man jobba med transaktioner och semaforer och allt vad det heter. I webbläsaren så domen, om två stycken köer hade kunnat påverka domen samtidigt så skulle vi kunna få väldigt lustiga effekter av att man försöker ändra samma saker samtidigt och så bara blinkar det och det, alltså det skulle bli helt omöjligt att reda ut det där. Så domen kan man inte skriva till från service worken. Vi kan inte heller skriva till web storage för den är inte transaktionssäkrad utan då är det risk att man går in och ändrar i samma minnesutrymme samtidigt. Däremot så IndexedDB den har stöd för transaktioner vilket gör att vi kan använda den. Vi kan inte titta på hur men det går. Ni kan givetvis göra WebSocket anrop. Ni kan sätta upp en WebSocket, ni kan göra fetch, ni kan göra XML HTTP request anrop, inga problem. Ni kan använda Navigator Location om ni vill. De är transaktionssäkrade på det sättet. Ni kan använda set timeout, interval. Ni kan använda JSON, alltså massvis med andra grejer. Alltså många, allting som är i mitten här, det kan ni använda i både service workers och den vanliga kön. Men vissa då som Doom och WebStory kan ni bara använda i huvudkön. Det här skvallrar om någonting jag kommer att prata om senare i kursen. Ni sa att så worker global scope och att service worker global scope är en specialisering av worker global scope. Borde inte det betyda att det finns andra worker global scopes? Jo, det gör det. Ni kan skapa egna såna här workers. Det kan ju vara ganska finurligt om man vill göra någonting vid sidan av huvudkön så kan man alltså skapa sin egen worker som ligger och kör kod och sen talar om när den är färdig. Men jag kommer till det. Men om service workern vill skriva till domen då? Har ni något förslag hur man skulle bete sig i det fallet? Om service workern vill skriva till domen. Det går ju inte, sa jag. Men det går. Ja, det går. Ni är på något trick. Hur skulle service workern kunna bete sig? Vad sa du? Ta hjälp av window. Absolut. Service workern här borta kan ju, om den vill, skicka ett meddelande till huvudkön. Som hamnar i den här kön och så småningom påverkar domen när det blir ledigt i kön. Så det är på det här sättet huvudkön och service worker kan kommunicera med meddelanden som kan skickas fram och tillbaka och som läggs i kön. Så samma sak om huvudkön vill kommunicera med service worker så kan man tänka sig att den kan pusha till den kön istället. Ofta blir det ju också så att service worker helt enkelt ligger och lyssnar på förändringar som händer som ett resultat av huvudkön. Alltså att man i JavaScriptet gör en fetch till en server. Då ligger service workern där och bara lyssnar. Nu kommer en fetch och så tar jag hand om och fixar med den lite. För den ligger så att säga mellan nätverkslaget och browser engine i det fallet. Det finns ett antal saker vi måste tänka på när vi jobbar med service workers. Service workers är ett relativt nytt API. Stödet skulle jag säga kom under förra året i alla webbläsare. Det var först förra året vi kunde börja använda det fullt ut. Alltså i de, jag vet inte om det är iOS, kan ha varit iOS 12 som då Safari fick stöd för service workers på mobil. Desktopen tror jag fick stöd redan 2017 någon gång. Men alltså det, vi pratat ganska så färskt API fortfarande. Innan dess har det funkat att experimentera i några år i Chrome och sådär. Men det, ja, redan 2017 var det problem. Då funkade bara Chrome, FF och Opera. Men i slutet på 2017 började det ta sig så. Idag, om ni implementerar för en modern stack idag så kan ni absolut använda service workers. Vad är problemen då? Jo, ni måste använda HTTPS när man implementerar en service worker. Det är inte tillåtet att ha en service worker installerad på en sajt som inte kommunicerar med HTTPS. Chrome, Firefox, Mozilla, alla som jobbar för webben idag försöker ju trycka på att vi ska använda HTTPS och försöker jobba bort HTTP helt och hållet. Så vänta några år så kommer vi i princip inte. Det kommer nog inte att dröja länge innan webbläsarna kommer att varna om ni besöker en sajt väldigt tydligt med att den här är okrypterad nu, den här uppkopplingen. Tänk på det. Så du måste köra HTTPS om ni inte sitter och utvecklar lokalt. För kör ni på localhost så fungerar det med HTTP. Så det är ganska skönt. Då slipper man hålla på och krångla med certifikat och så när vi sitter och utvecklar lokalt.
Så ni behöver inte tänka på det i den här kursen. Vi kommer titta på HTTPS senare. Det är endast asynkrona anrop på olika sätt som är tillåtna inuti en service worker. Ni måste försöka undvika att låsa den där kön på lite sätt. Jag insåg att det ser märkligt ut att jag har satt JSON där, men fasen är med, jag har ju fått det någonstans ifrån. JSON är ju, som ni kommer ihåg, JSON parse och JSON stringify är ju synkrona anrop. Låser ni den kön så kan det få väldigt stora effekter, så man vill liksom se till att det man jobbar med i den här service worken inte låser kön. Vi använder väldigt mycket promises. Det mesta som har med service workers att göra bygger på promise API på olika sätt. Så att man bör vara bekväm med promises eller async await när man börjar jobba med service workers. Kompatibilitetsproblemen har jag nämnt. En service worker, den installeras. En service worker är en egen fil. Ni skapar en service worker fil.js eller sv.js är väl det vanligaste, eller service worker.js. Den kommer då att, när ni installerar den, så kommer den att skickas separat till webbläsaren dess fil. Och här har vi inte riktigt, tror jag i alla fall inte vad jag vet, stöd för moduler och sådär. Det kanske man har, måste jag kolla upp. Men normalt sett så är det mest en fil som man installerar i webbläsaren. När man ligger i sin service worker så lyssnar man. När den har installerats så kan man börja cacha saker och jobba med cachen. Och sen kan man ligga och lyssna på fetch till exempel, och det är ju så fort någon gör ett nätverksanrop så kan man ta emot det, så kan man behandla det på olika sätt. Jag kommer inte gå in riktigt på det här, det finns lite olika cookbooks för att göra det här. Det vi kan titta på, vi kan ju bara se, det kan ju vara bra att känna till. Går ni in i webbläsaren, går in i application. Ni vet, här har vi tittat på local storage, har vi ju här till exempel, va? Kan vi se vad vi har, ingenting satt i local storage. Ni har manifest här. Det är den här manifestfilen jag pratade om som nu är deprecated. Alltså det här gamla sättet att cacha data på. Den kan vi glömma bort. Men det vi ser här är service workers. Går vi in här så ser vi nu att det finns ingen service worker satt för den här presentationen. Men däremot så kan jag klicka på service worker from other origins. Nu har jag inte varit inne på så mycket här, men jag har varit inne på YouTube ser vi. Då ser vi att YouTube har satt en service worker. Filen heter serviceworker.js. Vi tog emot den 5 november 2019. Den är just nu aktiverad, så den är aktiv, men den exekverar inte just nu. Men skulle vi få en pushnotis från YouTube till exempel, så skulle den här väckas till liv och troligtvis visa den här notisen. Här har vi kan testa. Test push message from DevTools. Push. Händer inte så mycket. Det kan ju mycket väl vara som så att jag inte har tillåtit pushmeddelanden från just YouTube, och då händer det kanske inte så mycket i det här fallet. Så det här kan ni gå in i er webbläsare, så kan ni titta på vilka sajter som har satt service workers. Det behövs ingen tillåtelse att sätta service workers, så att ni kan mycket väl ha massa service workers satta för sajter ni har varit inne på. Det som krävs innan service workers ska använda pushmeddelanden till exempel, då måste ni tillåta det. Men service workers kan man registrera ändå. Ni kan ju titta på koden där också. Nu var ju den väldigt inte jättelätt att ta till sig, för den är minifierad på lite olika sätt. Det där är ju jätteintressant. Copyright Microsoft Corporation. Okej. Okay. Så antagligen använder YouTube någon form av grej som Microsoft har utvecklat under Apache-licens. Hopp. Eftersom det är på YouTube den där filen ligger. Spännande. Så titta gärna in i era service workers och se vad som finns. Men det är relativt nytt. Det här är ingenting ni behöver använda i kursen om ni inte vill. Känner ni att den här, ni vill lägga lite energi på den tredje applikationen, och ni inte riktigt är det tredje examinationsuppgiften, och ni vill verkligen utmana er själva lite, så skulle jag säga testa att implementera en service worker. Jag körde kursen i höstas i Växjö. Jag tror det var 4-5 studenter därifrån som la in service worker. Så det får ganska häftiga liksom beteenden. För vad innebär det här? Jo, den här service workern, den installeras ju. Och då kan den börja cacha data. Vad man då kan göra är att när användaren första gången besöker applikationen, så cachar man alla skript, man cachar alla HTML, man cachar allting helt enkelt. Sen stänger användaren ner webbläsaren och så går man ut i skogen och så tar man upp sin webbläsare, och så har man jättetråkigt, så vill man gå in på er applikation, så man skriver in adressen till applikationen. Om ni inte har något nätverk, vad händer normalt sett när ni skriver in en adress till en applikation i webbläsare? Jo, ni får upp dinosaurien om ni kör Chrome, va? Så det funkar inte.
måste ju liksom hämta en applikation innan ni kan köra den, eller hur? Men finns det en service worker installerad under den här URL:en, då kommer service workern att vakna till liv. Aha, nu är det någon som vill försöka kontakta servern här. Oj, vi är offline, jag får inte kontakt med servern. Vad gör den då? Jo, då plockar den allting från cachen och så bara skickar den ut applikationen. Och så funkar applikationen magiskt ändå, trots att ni inte har någon uppkoppling. Åh, det är fantastiskt. Det har vi inte varit med om på webben. Så det är ju alla som har mobiltelefon. Jo, men när jag öppnar mina appar i telefonen så funkar de också offline. Ja, precis. Alltså det är ju det här vi vill åt med den här typen av applikationer. Vi vill skapa applikationer som fungerar lika väl som vanliga appar gör liksom i mobiler eller på datorn idag. Det här kallas Progressive Web Applications. Jag vet inte att jag inte hade en slide på det, men jag kan få komma på det senare i kursen. PWAer. Och det här är en term som Google introducerade för några år sedan, där man egentligen inte i en PWA, en Progressive Web App, där pratar man inte speciellt mycket om vilka tekniker som ska användas eller hur saker och ting ska implementeras, utan Progressive Web Apps, det är mer ett sånt här koncept att när du gör en Progressive Web App så ska du se till att den fungerar offline. Användarintegrationen ska vara smidig, det ska inte vara massa lagg, det ska flyta på, det ska kännas som en vanlig applikation. Så för att möta de här vanliga applikationerna i telefonen så kommer vi att prata ganska mycket om Progressive Web Apps, för det är liksom motsvarigheten då. Och det fungerar offline om man implementerar en service worker. Det finns väldigt mycket så här service worker cookbooks, så ni kan i princip bara få färdig boilerplate-kod för att cacha data och sådär. Det finns jättemycket sånt som ni kan använda er av. Helt okej att ni använder er om ni vill testa grejer på service worker. Ni behöver inte skriva allt från grunden, liksom. Bara tala om var ni har hittat koden, i så fall så är det lugnt. Om ni börjar bygga React-appar eller Angular-appar och sådär, eller om någon har byggt en React-app, så har ni säkert märkt att det finns en service worker-fil från början i mitt boilerplate-bibliotek. Och ja, de implementerar det här och installerar det här åt er automatiskt, så ni behöver inte ens tänka på det när ni skapar den typen av applikation. Men jätteintressant teknik. Testa den gärna. Det här är liksom att utmana sig själv lite. Och jag tror ju att kan man de här bitarna som webbutvecklare så blir man hett eftertraktad. För det är inte så många som har börjat titta på det här nu faktiskt. Även om det har hänt mycket senaste året bara. Så att ja, jag skulle absolut rekommendera att titta på det. I år är det lätt att implementera det här. Det var inte jättelätt för 2-3 år sedan och var lite bökigare. Nu är allting mer smooth. Tittar ni dock i standarderna så kommer ni att se att det står där att det här är lite experimentellt och sådär. Det är en working draft fortfarande, så att förändringar kan ju inträffa. Va? Men det känns som att det har satt sig ganska så väl hur man ska jobba med de här bitarna. Det man kan till sist fundera på är också det här med offline first. Behöver man alltid tänka på detta? Ska allting kunna fungera offline? Ja, alltså ta chattapplikationen. Då kan man säga att det finns ingen anledning för mig att implementera offline support i en chattapplikation. En chattapplikation som inte har nät, den är helt meningslös, den fungerar ändå inte. Ja, fast tänk då om man hade haft det här tänket i WhatsApp eller vad ni använder för att liksom kommunicera Facebook Messenger. Då är det i den där situationen igen. Ni står på flygplatsen. Ni har era biljetter i chatten eller bokningsnumret, så tar ni upp och så bara får ni nej, en dinosaurie som bara du kan spela mig om ni vill. Ja, det var ju kanske inte det. Jag vill läsa mitt meddelande som jag vet finns i chatten. Alltså i det fallet, ja men fine, visa en utgråad liksom bild, men låt användaren se de cachade meddelandena som ni troligtvis har sparat i local storage då. Låt den se de meddelandena, notera att det går kanske inte att skriva någonting. Fine, ni är offline. Så fort ni kommer online så kan ni tillåta att man skriver igen. Alltså det går oftast att hitta liksom en vinkel på det här med offline som man i alla fall kan tänka på. Man kanske inte behöver implementera det fullt ut så att allt fungerar, men att i alla fall vissa valda delar. Alltså försök tänka er in i användarens situation. Det är väl det jag försöker säga. Alltså den applikationen ni skriver, gör ni ett spel där det enda online-funktionalitet ni egentligen har är att ni synkar en high score med alla andra som har spelat det här spelet. Ja, men se till att spelet fungerar i alla fall då. Och så sparar ni ner resultaten och så kan ni synka det senare. Alltså det, ofta kan man hitta en vinkling på det här som gör att det fungerar. Med det så hoppas jag att ni har börjat titta på den tredje uppgiften. Det är det som gäller nu och många veckor framöver. Ni ska lycka till med den. Jag har tipsat när jag har examinerat väldigt många, och jag tror att många andra har tipsat om det, eller Mats har tipsat om det här också, och John med kanske, att det är inte dumt på den uppgiften att faktiskt titta på det här med webbkomponenter.
Vi har inget krav på att ni ska använda komponenter, alltså custom elements med Shadow DOM och sådär. Men min erfarenhet, Mats erfarenhet, är att de som väljer att göra det med komponenter har en trevligare, enklare och mer strukturerad resa och resultatet blir oftast bättre. Så har ni inte satt er in i webbkomponenter, custom elements, gör det och bygg den tredje examinationsuppgiften på det. Sen kan ni jättegärna krydda den med en service worker. Då blir jag och Mats lite extra glada. Sådär. Men det är inget krav. Det är absolut inget krav. Okej. Då gör vi som så att vi ses nästa vecka, eller hur? Så tack för idag.